Jag spenderade 100 000 kronor på att köpa trisslotter och idag ska vi försöka kamma hem 1 miljon kronor. Kom igen! Jag kommer ringa Skatteverket. Kom igen, Joppe! Så gott folk, välkomna till ännu en trissvideo. Det här är faktiskt the final shit. Det är den sista trissvideon vi någonsin kommer göra. Idag kommer vi skapa triss som sagt för över 100 000 kronor. Inte över 100 000 kronor, prick 100 000 kronor. Jag har samlat ett jävla gäng här. Vi har Kasper, välkommen hit. Välkommen hit. Tack så mycket. Kul att vara. Vi har Adam, välkommen hit. Tackar för att du får vara. Vi har Rinaldo. Tjena, tjena. Välkommen hit. Joppe. Kul att ha dig här. Välkommen. Samuel! Ja, tjena, tjena Anton. Anton. Välkommen hit, välkommen hit. Brorsa, Theo. Tackar. Välkommen hit. Tackar. Och sen har vi även Adrian, som vanligt, hela vägen från Skåne. Ja. Det här är killen som kommer sköta allt det digitala här. Så vi kommer då ha 3 olika lag. Så det är 2 personer i varje lag. Sen kommer det stå, det kommer vara en bild på dem och deras namn. Och sen kommer man se live vad de ligger på för summa. För det vi tävlar om idag, det är det laget som får störst vinst behåller alla pengar. Okej. Okay. Ja, det är bra. Det är bra. Det är bra. Det är bra. Jag har aldrig typ lagt så mycket pengar på en video någonsin. Alltså 100 000 kronor på papperslappar är helt jävla galet. Så tumma upp den här videon, likea det här, det är samma skit. Ni förstår vad jag menar. Prenumerera på kanalen om ni inte redan har gjort det. Jag vet inte om jag kommer göra om det här någonsin. Jag har 100k likes. 100k likes och vi skapar 10 000 trisslotter. Ah! All right, det är ni som bestämmer. Det kommer aldrig ske, men nu har vi sagt det i alla fall. Bara krabbar, vi kommer lotta lagen nu. Så vi har ett hjul som vi kommer spinna här. Så som sagt, allt är random. Ni är 2 personer i varje lag. Så Adrian, spinna hjulet. Jag väljer vi lag nummer 1 först. Okej. Ja. Anton? Yeah! Oj. Jag känner turen. All right. Inte jag. Lag nummer 1. Kasper! Okej! Ja, det var ju förra gången också. All right, eftersom ni är det första laget, ni får välja sitt plats. Vart någonstans vill ni placera er? Första. Ja, okej. All right. Vi har redan gjort reglerna. Ja, okej. Runda nummer 2. Spin that wheel. Spin det! Ja, pulsen. Ja, jag känner det också. Ja, men det är Theo. All right. Theo kommer vara tillsammans med. Det är sista jublet vi spinnar nu. De andra 2 blir lag. Kom igen, Frodo the Hobo nu. Kom igen. Adam. Adam. Det är Fredrik. Oh! All right. Så framför mig har vi 3333 trisslotter. Det här är faktiskt 99 990 kronor. Så det saknas ju 10 spänn. Så det kommer komma lite surprise där i slutet. Men grabbar, är vi redo på det här? Vi är redo. Det här är historiskt, det här är sjukt. Jag tror det finns ingen i Sverige som har gjort det tidigare. Och ärligt talat nu, jag har gjort det här. Det är det 4:e året jag kör i rad. Jag börjar fundera på ifall jag har köpt flest trisslotter som enskild person i hela Sverige. Undrar om det är någon som har köpt mig. Jag tror jag har köpt 6 300 trisslotter någonting. Den är sjuk. Vi får luska på den. Lite random facts om triss. Oddsen att få en vinst på 10 000 kronor eller mer. Enligt statistik så behöver du köpa ungefär 36 790 trisslotter som motsvarar ungefär 980 000 kronor. Någonstans där. Jag kan ha sagt någon siffra fel där, men ungefär där. Så ungefär 1 miljon kronor för att få en vinst på 10 000 kronor eller mer. Så triss är skitdåligt. Där är bajs. Där suger. Det har vi redan lärt oss. Men jag sa ju i förra videon att få den här videon över 10 000 likes, eller vad jag sa, så kommer vi skapa triss för över 100 000 kronor någon gång 2022. Får den här videon 20 000 likes, jag säger bara något helt sjukt nu, då kommer vi skapa triss för 100 000 kronor i nästa trissvideo. Ni hörde det här. Och det kommer ske 2022. Det är 2022, videon fick över 10k likes, jag håller det jag säger. Så ja, nu kör vi. Det är 100 trisslotter i varje bunt.
Och vad vi har läst och kommit fram till lite nu, det är att vi ska tydligen vara bättre odds på jullotterna. Och vi har ju jäkligt många jullotter. Men vad är egentligen skillnaden? Nu ska vi se här då. Här står det på baksidan massa roliga grejer. Vi kan smälla upp på skärmen alla möjliga, vad det finns för extra chanser. Jag vet inte vad som står. Joppe! Tack. Här får du din hög, det är 100. Ja, tack. Adam. Ni får en hög i taget, för det kommer bli väldigt mycket annars. Jag har spelpaus, men det blir ändå. Det är ingen som ser det här, kingen. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Där får du, och där får du. Och vanligtvis när vi har skrapat 1000 triss så har det tagit ungefär 2,5-3 timmar. Nu har vi liksom mer än 3 gånger så mycket triss. Det här kommer ta lång tid som fan, vi kommer sitta hela dagen. Så jag är taggad som fan på det här, jag hoppas ni också är det. Som sagt, det kommer förmodligen inte ske någon gång igen att jag köper så många trisslotter. För det här är helt jävla sinnessjukt hur mycket pengar man har lagt på papperslappar. Vet du vad jag är taggad på? Berätta. Mat. Jaha. Alltså vad ovanligt att jobba bland kalorier. Jag tänker mig något riktigt mastigt. Ja. Fett. Ja, fett. Ja. Ja. Vad tänker du på för alltså, runda vägen med maten? Nej, men alltså, jag tänker, det kan vara pommes, pizza, burgare, ost, kött. Alltså såhär, ja. Riktigt bakiskär. Ja, sladdrigt. Slakt och sladdrigt. Också bakiskär. Slakt och sladdrigt, alltså det är vad vill ha. Kanske liksom flest kalorier så får man lite lotter. Vad fan händer? Alltså, vi ska skaffa triss, vad är det här? Mat kommer. Men på min signal, då startar hela kalaset. Vi kommer även att köra lite challenge här och var. Där man kan vinna lotter ifrån de andra lagen. Det kommer, ni kommer få se. Gott folk, på signalen, då startar hela kalaset. Om du får en vinst, då skriker du till exempel Adam 30 kronor, Joppe 180 kronor. Så Adam vet det, okej? På min signal. Okej, kingen. Okej, ingenting där. Ja, då är vi igång. Torsk. Joppe 90! Okej! Första vinsten går till Joppe på 90 svenska riksdaler. 60 här, 60. Man är ju proffs, man har gjort det här i tredje gången gilt då. Man är lika kontrollerad efter varje 10, gång. 30. Men du ser, det är små vinster här borta. Själv löser vi. Första vinsten, gud stark som fan. Jag är lite av inhoppan här, ett litet wildcard skulle jag säga. Jag är hungrig, jag är pissnödig, men inget hindrar mig. Det är jag och Adam som ska ta hem det här då. Så simpelt är det bara, just nu så är det lite torsk, men Joppe håller just på ledningen här. Så man klagar inte 60 kronor Adam, här har 60 kronor. Går det att hålla synken när grabbarna inte hör eller? Kan man kliva bort där i korridoren med en sekund här? Ska ändå passa på att gå på muggen sen liksom innan. Kom sitta ändå, timmar. Där ute sitter ju 5 grabbar liksom, 6 grabbar med mig. Alla har ju samma odds, vi kommer skapa lika många. Den enda edge man kan ha för att liksom påverka chansen att vinna här, det är att vinna utmaningar. Jag har sett de andra videorna som Samuel har gjort. Han gör alltid utmaningar, spelar lite pingis, gör någonting för att vinna lotter från det andra laget. Så min taktik är att ta lugn och ro, skrapa och försök satsa på utmaningarna istället. För det är där jag kan öka mina odds att vinna. Ja, nu sitter jag och skrapar lotter. Oh, fan, jag fick en gång i 10, men det var ingen vinst på den va? Nej, men det går bra. Jag har fått 90 kronor hittills. Handleden börjar redan kännas och underarmen. Så nej, vi krigar på er. Det gör vi. Så nu bara fortsätta här då. Grejen är så här. Om jag kammar hem de här pengarna. Kasper, vad fan ska vi köpa? Alltså, jag ska köpa en ny bil. Jag fastnade ju med bil även i snön på vägen hit idag. Jag kom inte loss. Vi köper en ny bil jävel. Som jag sa innan. Ja, that's. Jag har gjort det här nu 3 gånger. Och vunnit. De andra lallarna här, även om de håller på med Västerås. Det är ens i Sverige liksom, det är samma Borås. Någon är hungrig, den andra han har svarta strumpor med vita skor. Och en tredje, även om han håller på med. Lallar. Det är lallar, alltså. Det är lallar i hela bunten. Kolla nu när vi vinner. Ja. Exakt, 30 här, vad var jag sa? Vi skulle vinna. Grabbarna är hungriga, det var snack om det. Kolla vad jag hittar här. Hittar en konvini här. Så jag tänkte att vi, här har vi massa rolig mat. Är det öppet? Ja, okej. Okay. Ska vi börja handla här då? Lås upp kylen genom att scanna med QR. Okej, här. Det vi ska göra då. Ladda ner vår app och registrera med BankID. Okej, jag måste ladda ner appen och grejer. Vi ses om en liten stund. Alltså det jag känner just nu, om vi vinner de här pengarna, Joppe. Jag vet inte vad du kommer göra med dina pengar, men jag kommer köpa en 740. Vi ska ut och ströga. Du ska 740? Vi ska ut och ströga. Jag tänker så här, jag kan typ lägga allt. Adam 60. Adam! Ah! Fan, jag älskar dig. Jag älskar dig mer din stora jävel. De är ju såna jävla horungar som säger gånger 10 utan vinst. Jag vet, det är riktigt skam. Då behöver de inte lägga till det. 10 och 60. Nej, det här känns jävligt bra alltså. Jag känner att
Är det vi som är i ledningen eller? Ja. Hörru, Ammo, gör din grej Ammo. Det går fort i triskingen, det här, det är samma hockey. Alltså bam bam. Men tror han är lika maxad nu. Mannen, jag ringde dem här innan, de la ner miljonen till mig. Adam 30. 10,60. Alltså brorsan stressar för mycket. Han sitter, han tror han kommer få fler lotter för att han skrapar snabbt här liksom. Adam 30. Adam, blir du klar snabbare? Du tror att du kommer jobba okay, för mig. Du kommer okay. Skrapa mina trissen. Okej okay, lilla bitch. Exakt. Ja, det är så mycket siffror. Men jag känner, du vet det, jag tror att vi har väldigt bra tur för att jag slutade no nut efter en vecka. Så jag spelar väldigt mycket skimbanjo. Jag var aldrig bra på siffror. Alltså... Det var liksom inte min grej. Så nu blir det så här, jag har den här sifferdyslexin. Jag bara ser massa siffror, så måste jag tänka. Tänka inte heller min grej. De här nissarna, de blandar ihop siffrorna. Oj, vann jag 1 miljon? Nej, det var säkert ingenting. Liksom, i skräphagen. Jag ser om jag vinner 1 miljon. Fredde, det enda Fredde är bra på, det är pengar. Och det här, jag missar inte en vinst. Nej, ja, men jag är redo att hålla med dig, kanske. På typ så här 7 sekunder efter jag skrapat, för att jag måste kolla. Alltså, det går så här buffering. Ja, alltså jag får stroke varje gång jag skrapat klart. Jag är helt seriös nu när jag säger att allt som inte är 60 och 30, det missar jag. Alltså jag skojar inte. Jag tror att jag missar det. Jag måste fokusera på att försöka mata in siffrorna i huvudet liksom. Min kamrat här, det låter inte stabilt alltså. Vad fan är det här? Jag håller med det här Anton, alltså jag är typ likadan. Man är så insnöd på 30 och 60. Nej, ingenting där heller va. Nu jävlar ska vi handla. Så. Ska vi se här. Vad ska vi ha till grabbarna då? Åh, här har vi goda glassar och grejer. Okej, chicken teriyaki. Alltså, vem vill inte ha en pizza känner jag. Vi tar några såna här. 2. 3. Nu. 5. Så. Sådär ja, genomför vi ett köp här. Tack för ditt köp. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sådär. Okej. All right, så det vi kan se här då, det är ju att Joppe och Adam ligger ju överlägset först här. Jag vet inte om ni har skrapat flest lotter eller vad, hur det ligger till. Theo och Fredde, jag vet inte riktigt vad ni håller på med för gubbesnack. TikTok. Det är fan inte TikTok. All right, okej. Okay. Ja, men det ser ändå stabilt ut. Vårt mål idag är ju att skrapa fram tv-rutan. Alltså jag skiter fullständigt i ifall vi vinner. Vinner vi 100 lax här på Triss? Fuck det där. Jag vill till tv-rutan, jag vill till tv-studion och stå där på Nyhetsmorgon och bara skrika och gorma och skrapa de där 25 lax varje månad i 35 år eller vad fan. Jag har ingen koll på. Det är allt jag vill. TV-rutan, det är det vi jagar idag. Ingenting annat. Om det blir en tv-vinst, kommer vinnande laget fortfarande få behålla pengarna eller går de till V2 då? Nej, men det kommer ju ske en diskussion där. Det förstår du ju själv. Eller? Ja, men det är ändå vi som arbetar här. Ja. Lyssna nu, våra händer får kriga som fucking slavar. Vet du vad? Det är laget som skapar fram tv-rutan, de får följa med till tv-studion där. Ja, men det tar vi sen. Det tar vi sen. Jag har ett löfte till. Ja. Adrian. Ja. Adam 30. Nice Adam. Om vi vinner den här tävlingen. Säg att vinsten skulle bli 200 000. Minst liksom. Hälften av pengarna kommer gå till nya trisslotter till en ny video. Om jag vinner. Det är mitt löfte. Spelar ingen roll. Vinner jag 25 000 i 20 år liksom. Hälften av pengarna går tillbaka. All right. Okej. Okay. Vi köper det. Jag gillar inte vad du säger men vi köper det. Alltid Fred och sina jävla... löften och kommer här och bestämmer, vänta, för det som låter. Oh my god, vad det låter. Nu är maten klar, perfekt. Vart de här klara eller? Ja, där får fan duga. Fan kan inte komma och klaga. Här fixar jag mat. V2s pizzeria. Jag har allt och lite till. Perfekt ju. Spring dit. 30 gånger 3 mannen. Du visar bara det IQ. 5 gånger 3 alltså. Okej, Fredde. 15. Vet du vad? 150 spänn. Ja, men det är fortfarande bättre än er. Så tyst. Men är det den högsta hittills? Ja, det är den högsta hittills. Ja, det är den högsta hittills. Jag slösar inte min tid i alla fall.
Jag väljer ju ut de som är vinster och skrapar dem liksom. Det här är skills, inget annat. Det ligger sist alltså. Men det är så här som Fredde säger liksom, vad sa du? Kvalifiera fram. Kolla, de här jävla virrpannorna, de kommer ju skrapa en miljon och så kommer de bara slänga eller slänga höger. Ja, exakt. Fredde missar inga pengar. Theo, du missar inga pengar. Jag missar inga pengar. Ni har hört, jag berättade min strategi förut. Jag har störst chans att vinna om man räknar sannolikhetsläran. Liksom. Det är så här, jag har högst procent chans att vinna. För att jag har hittat en edge som ingen annan tänker på. Och vad fan har du för edge? För att ni är ett gäng meathead som bara, skrapa. Det är bullshit, det är bullshit. Du vet, vet du vad du försöker göra? Du försöker sika. Nej. Du sikar. Bara, det där är mind games. Men jag har en edge faktiskt. Det grejen är, han försöker bara komma in i huvudet på en. Jag har ju, alltså, big disadvantage. Och det är ju matematiken. Jag gick till rektorn i tvåan och sa, jag vill stryka matte två. Och hon bara, nej alltså, du kan inte stryka, du måste få F. Och jag bara, okej, men du får F. Lästräng! 60 och 90, blandar upp. Alla pausar! För nu. Jag måste göra klart här. Matpaus! Matpaus! Alla följer med mig. Ja, tack. Det var någon som skrek och gorm om någon vinst. Jag vill jättegärna höra om den. Ni får välja vad ni vill ha. Lyssna nu, mer mat är på G. Ni får kriga om vem som ska ha vad. Men mer mat är på G. Sladder, ja. Svart, nej. Det är buss. Den enda här som vet om edgen, det är ju kameramannen Abbe. Och Abbe, kan du bara liksom intyga att jag har en idé som kommer ge mig en edge om de andra inte är medvetna om det? Eller hur? Eller hur? Bra. Men fuskar du eller? Nej, jag har inte med fusk att göra. Det har med... Du psykar bara. Det låter som fusk. Det är inte psyk, det är inte fusk heller. Okej, hur känner vi hittills? Alltså vad... Men jag tycker att Felix snackar bara en massa skit. Ja. Hej. Nej, han är fett otrevlig alltså. Vadå då? Nej, han snackar om edgy stuff. Men ni sitter där med hurdur i era huvuden och jävla efterblivna liksom. All right. Kom ihåg hurdur. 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 Jag har gjort det så många gånger, du vet, min handled, den är så förstörd. Nej, men alltså tummen här. Ja, men alltså. Här är... Ja. Men okej, frågan, är någon som har skrapat en bunt? Nej, snart. Du vet, min tummemuskel, Theo. Alltså jag kan bryta den här burken med tummen. Ja, det är så. Men du kunde säga det till morsan när du kom hem. Jag tar den här tummen idag. Vi har faktiskt någon som har fuskat här idag, hittills. Ja. Min kuk. Allt är redo! Allt är redo! Blir man kukad får man ge bort 20 lotter till den som kukar. Jag kommer inte kunna fokusera. 5 lotter om man blir kukad. Ja. Men, om man blir kukad. Ni vet ju vem som kommer bli kukad. Det är bara han som kommer kuka. Ja, och han kommer kuka mig. Ja, men 5 lotter får man iväg. Ja. Han går ju för easy target. Det är ju Adam. Det är big dissidenter. Jag hade kunnat lura Adam till att skapa alla, så hade jag bara suttit där. Adam, du är fucking grym. Han hade bara, hej, jag är grym. Och sen skrapat alla. Adam, hur mycket skrapat? Skrapa lite åt vårt lag. Det kan jag. Med uppbetalning såklart. Vad är det här då? Ska du börja betala? Ska du ta in tredje personer? Han håller på att fuska här. Han ska ju börja betala Adrian för att skrapa åt han. Vad var det Adam fick för vinst? Vad var den största vinsten hittills? 150. 150 kronor. Ska man göra en volt över det eller en kullerbytta eller liksom? Han överhypade ju. Han gormade. Han skrek som 10. Jag stod där borta och jag hörde han skrika. Och jag tänkte bara, shit, vad är det nu? Och så hörde jag 30 kronor gånger 5. Jag bara... Han kan inte matte. Bra. Han får liksom jämföra på person också. Skulle liksom Adam bara, 150 spänn vinst. Skulle jag vinna liksom, säg så här att jag bara, wow, jag ska skrapa 100 000 liksom. Det är inte sin Audi. Exakt, du fick pengar. Okej, nice. Nästa lott. TV-ruta, är det coolt för att man vinner en miljon? Nej, det är coolt för att man får med i TV. Mm. Ja. Man får stå där med liksom Steffo eller vem fan det nu är liksom och se ball ut. Jag var med i Lyxfällan 2 gånger. Varför var jag med i Lyxfällan? TV-tid. Skulder. Jävligt ballt. Mm. Jag får meddelanden på Instagram varannan vecka. De spelar upp repriser. Alltså, jag är bäst i världen på att bara skrapa 3-4 stycken sen har man en vinst liksom. Igen. Det är inte ens svårt för det här laget. Det är inte ens svårt. Just det. 30. 60 kakeljotter. Jag tror att det är man dagen. Åh fan. Okej, så här. Grabbarna börjar oroa sig över min lilla edge som jag pratade om tidigare i video. Jag har faktiskt planerat ett prank nu. Till Jocke och Jonna back in the day 2015 vibes så. Jag har ju en här med 2 TV-tris och så har jag klippt ut den här från den andra så jag ska bara limma på den på något sätt. Så där ja. Jag tror att det här ska funka. Jag tror att det här blir bra. Får se om man går på det. Jag tror inte man går på det men alltså man måste alltså grejen är jag tycker det är riktigt mindfuck när man ser typ så här 1 miljon, sen 100 000, alltså... Vänta! Oh my god! Det är min fuske! Åh! Det är min fuske! Nej! Du
Du driver, du nallar. Han nallar. Du nallar. Är det fake? Nej! Han har fucking klister! Oh my god! Nej! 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 Kan vi kasta ut han? Alltså ut! Okej, ni fick känna på känslan i alla fall, hur det skulle kännas. Nej, mitt hjärta alltså! Alltså jag kan säga så här, jag skakar fortfarande. Larry, jag trodde det var på riktigt. Alltså jag skakar fortfarande. Jag vet inte vad han gör här. Han kan gå tillbaka till Borås. Och två, det ska, nej, jag tycker vi ska rösta. För man gillar inte om TV-rutan eller klöver. Alltså det ska vara någon straff. Jag förväntar mig ett straff på den här jävla. Ett straff. Från. Kommer. Alltså kommer. Vi förväntar oss från, vad fan heter det? Kasper, det var produktionen. Ja. Ett straff. Kasper, det var hans idé. Va? Min kuk! Ah! Okej, okej. Det är bara, det är bara. Bam! Bam, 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 bam! Produktionen! Okej, okej. Där har ni en chans. Ja, okej, okej. Ja, hur många går då? Fem. Så har vi inte 20? Nej, vi sa fem. Så har vi fem? Fem sa vi. Okej, fem. Men nu står det. Det spelar ingen roll. Vi dammar över fem till hand. Men. Straffet. Vad är straffet? Ja, men det kommer komma ett straff. Jag ska bara klura ut någonting i min skalle. All right? Jag gick på det. Så in i helvete jag gick på det. Fy fan. Jag måste säga, du har börjat på nybunt. Du har börjat på nybunt. Behöver ni en nybunt? Ja, jag behöver också nybunt. Theo, du kommer faktiskt få en sån här vanlig. Nej. En classic. Anton, behöver du en ny? Ja, jag kan ta en ny. Ja, du får lite julafton. 30 till det. Kasper, du kommer faktiskt också få en sån här rackare. Ja, först blir jag kukad, han prankar mig och så får jag en vanlig. Ja. Vad är det här för produktion, helt ärligt? Vad har ni hämtat mig till? Biljäveln fastnar, blir prankad, kukad, du bara står och garvar med ansiktet. Alltså kolla på han, helt ärligt, kolla på han. Alltså vad är det här? Ta hit mig på en söndag liksom, alltså kom igen. Måndag morgon imorgon. Mitt skådespel. Hey. Mitt skådespel var också förbannad. Ja, ska jag inte skjuta under mattan eller vad man säger. De andra gångerna så har folk alltid så här, åh, så hypat. Så man blir så här, okej, men de lallar bara. Men sen när du ser tv och jag ser Theo skrika, jag bara, det är, alltså nu ska jag få tv. Jag på att ansöka på skådespel nu. Vi har ju en polare faktiskt som har varit med i Netflix-serie, så... Det kanske blir man får slå en signal och köra på liksom. Tack Kasper. Det var din låt. Fredde 60. Okej, okay. En donation från mig kingen, en donation från mig. Vet man Fredrik är? Han är vargen. Det är... Fredrik är en riktig jävla varg. Jag har alltid fått skit från liksom de äldre. De har sagt till mig så här: "Fredrik, du kan inte skrika varg hela tiden." Det är en gammal historia om att han sprang ut vid berget och skrek till byn. Nej, det kommer vargen. Slog igen med bjällran eller vad det var. Ja, exakt. Nu kommer vargen och alla sprang in och tog skit och så var det prank. Och sen kom vargen en vacker dag. Och då dog varenda jävla liksom. Alltså helvete, det här man känner tekniken. Skeden var det bästa. Ja, skeden är det bästa. Då jobbar du inte med fingertoppar, då jobbar du med hela jävla handen. Undra vanligt det är att någon har köpt en triss, skapat fram en sjuk vinst, men jag kan inte läsa. Och så bara slänger de det. Nej, men det är väl någon stackars litet russin som inte kan se riktigt. Och så kanske det var tre stycken klaver där. Vad vet jag? Kisett, här har vi någon som krigar hårt. Det kan vi se på rygglaken där. Kolla hans rygglak. Den är ändå liksom... Ja, den är ändå liksom... Du kör hårt. Bara för mig och Joppe. Ja, nej, men det är bra. Jaha, ja. 2760 Swedish Riksdales till Joppe och Adam. Det är jävligt jämnt med det andra där, ser jag. Enligt statistik så är det vinst på var femte lott. Jag trodde också det var var tredje. Men av vad jag har läst på internet så är det var femte lott. Och då är det en vinst förmodligen till 99,9% chans typ att det är på 30 kronor. Tekniskt sett så borde det vara 20 000 kronor minst. Vi vinner idag. Jag hoppas på mer. Nej, av statistik på Svenska Spel. 30% vinst i snitt. Är du helt 100? Ja. Varför läste jag var femte? För att det är större vinster. Vissa lotter har ju dubbla vinster. Okej, okay. Det borde bli alltså 30 000 någonting här. 33 000. 33 000. My bad, jag är inte mattelärare. Och det är inte Fredrik heller. Ja, det är ändå kul att se att du sitter här och gör din grej. Det är fjärde året nu då. Det är fjärde året. Så, jag uppskattar att jag får vara här helt enkelt. Det finns en anledning till att jag sitter här och inte där. 30 inte. Det är inte för grund av designen egentligen, utan det är ju för att alla här har ju sitt effekt i matten. Så... Någon måste sitta där och hålla koll på det. Ja. Det är Adrian som har gjort den här designen. Adrian har designat massa grejer ut med också. Jag säger det till er som kollar på det här och kanske själva vill ha en design. Något liknande YouTube-banner, avatar, Twitch-banners, overlays, A-flow, design på Instagram. Står på skärmen här just nu. In där så kan Adrian fixa det mesta. Det är han som har gjort redesign på massa snusdoser, sen har kanske sett på TikTok och massa grejer också. King är du! Stort tack!
Ja, nu hämtar du en ny bunt. En traditionell. Vi kör en vanlig bunt här nu. Vi har kört jul. Jävligt trött på jul alltså. Ja, du är trött på jul. Det är ont i handen med jul. Ja, förstår. Förstår. Det här är inte så kanske sur. Fan, glår du på? Ja. Kolla jul. Han ligger och degar. Det är en marklyft i typ så här 3-4 dagar sedan. No warm up, alltså ingen uppvärmning. Oh. Första setet. Ah, shit. Bryter ryggen. Och sen Dudde som man är så fortsätter man ju köra liksom. Det är klart. Så jag matar igenom typ så här 6-7 set mark ont i ryggen genom hela tiden. Men no pain no gain, Joppe. Exakt, men fuck nu. Jag tror att det är 6 timmar. Alltså siffrorna börjar. Vad sa att det hette, Kasper, när man inte har... Dyskalkyli. Jag börjar få dyskalkyli här. 60 spänn, äntligen. Adrian. Ja. 30 kronor. Nu går det långsamt. Då har ni precis passerat 3000 kronor. Nej! Grattis. Snyggt. Snyggt, bro. Jag vill bara säga det till alla som kollar här. Ja, det här är ju en video som ska visa hur dåligt Triss är. Jag hatar Triss. Och jag uppmanar inte till Triss. Den här videon är osponsrad. Så ja, nu ser ni fan till att kolla på reklamerna och att vi vinner här. Då blir jag glad. Annars, då har du ett problem, Kasper. Alltså, jag kommer ju bara checka in på rehab igen. Adam, ja? Jag har en utmaning till dig här. Ett minigame. Vi väljer ut 5 lotter var. Vi skrapar om. 60. Den som vinner mest på de här 5 lotterna får 5 lotter från den andra personen. Det är bra. Ja, tänk vad du gör nu innan du... Vet du vad? Jag dealar inte med sådana som dig. Så nu har vi bettat 5 lotter här. Så både jag och Kasper kommer ta ut 5 lotter var för jag. Och den som vinner mest på de här 5 lotterna, eller den som vinner överhuvudtaget, den kommer få 5 lotter av den andra personen. Så det här var 0. 30 gånger 1. 30. Sen så Kasper inte fuskar borta heller. Det känns inte så jävla bra att jag håller på att gamla bort våra lotter här. Ja. Vänta, kan det här vara en 30 till? Oh, en 30 till här, 30 gånger. Vi har på cambevis här. Vill du gå över med de här till han? Vad vann du för något? 0. Adrian. Sopa. Adrian, 90 här på Fredde. På 10 och 30. Jag vill ha jultriss. Du får låna från Anton. Jag känner mig dålig, jag håller på att gamla bort våra lotter här. Det är 10 lotter som jag har skickat iväg. Vad är det här för skit? Det är inte jag som tackar ja till dealen här. Jävla omständigt. Så jag ligger 10 lotter före alla andra nu, om man räknar det så. Det betyder att statistiskt sett så har jag störst chans att vinna mest. Hjälper grabbarna lite här, vad fan är... Det tar en sån jävla tid här. Speltorsk kanske. Ja, men det är jag. Ja, men det är jag. Man kliar i fingrarna på när vi ser oss skrapa. Du inte får vara med. Ja, men exakt. 60, ingenting här. Också jobbigt att 150 och 100 000 båda börjar på 100. Ja. Det är ännu mer så här. Ja, nej, men jag är med dig. Det börjar bli lite, man blir lite koko i ögonen. Vad säger de i butikerna eller när du lämnar in dem sen? Vinst. Alltså, de hatar ju mig. Ja, det är men så. När jag köper de här så tycker jag de blir skitkul. Men de hatar mig. Hur lång tid tar ett besök när du ska lämna in vinsterna? Ja, men det är en halvtimme typ. Per, ja. Nej. Det går inte bra någonstans. Jag mår skit och det går skit. Vad är han? Håller på att fuska bara. 90. 180! Oh, Joppe 180. Snyggt! Ja, men den är bra. Nej, men 90 gånger 2. Ja, men den är bra. Fucking cashar hemma alltså. Ja, snyggt. Jag har inte haft så mycket hjärnaktivitet sen nationella proven. Nej, det, uff. Och då försökte man inte ens. 150. Den är bra. Det är sjukt bra. Joppe 150. Ja. Jobbigt också. 210 000, 200 000, 260, 230. 10 30. Brain damage. Det tar hårt. Hur gör det? Nej, för fan. Oh, jag kör den här nu igen. 30. Jag vinner inte ett skit. Jag har blivit distributör för Triss. Hörra grabbar. Vem blir först till 5000 spänn? Om vi kollar just nu så ser det som att det är det här laget. Det är optimistiskt för oss. Ja. Sen måste jag dock, alltså, han har inte gjort mycket bra idag, men Fredrik sa ju ändå att en smart sak. Det är ju ett maraton, ingen sprint va? Så först till 5000 säger inte så jäkla mycket. Nej, men det är ändå först till 5000. Det är först till 5000, ja. Det stämmer. Det ger en lite falskt självförtroende. Exakt. Joppe, tack för att du kreditade. Nej, men exakt. Ja, det stämmer själv där liksom. Alltså jag är beredd på att fan sälja min vänstra njure för tv-rutan alltså, om jag ska vara helt ärlig. Jag vill bara ha en jävla tv-ruta så vi kan kamma hem den här vinsten utan problem.
Vi tar med oss en kameraman och skrapar lite. Nej, jag tar med mig fem lotter här. Fem lotter, sen måste någonting gå att skrapa på för det är snö där ute. Okej, för det här kommer. Tänkte om man vill ha lite view kanske. Ja, det är sant. Många lotter har du? Jag har några stycken alltså, jag har många. Jag har fem här. Skakigt bord. Åh, jag fick en miljon här nere nu första gången. Du, förresten. Du vet, vår edge idag, jag har berättat det för kameran men inte för dig. Det är ju att... ja. Det här är ju statistik. Mm. Och de andra, de är ju för caught up i sina triss. Så det vi måste göra det är att långsamt sno triss ifrån dem. För att ju fler vi har, desto större chans är att vi kommer vinna skiten. Så exakt. Det enda vi måste fokusera på, för att vi kan inte avgöra, för enligt statistik så har vi lika stor chans som vi har lika många lotter. Så den enda edgen som finns i den här tävlingen, det är att vinna. Så vi utmanar dem i pingismatcher, vi kukar dem, vi gör allt vi kan utanför tyssen. Exakt, precis. Vi måste bara råna dem. Det är det enda sättet att vinna det här, eller att öka chansen i alla fall. Vi är inte så fast. Vi kan inte vara här längre alltså. Vi får gå in. Ska vi gå och kasta snöbad på det? Nej, inte. Nej. Adrian. Alltså han är idiotjävel och han har blandat alla mina vinster. Fredde! Oh my god. Alltså, Fredde! Kan det vara dubbelstraff? Fredde! Kom in, följ med min här. Nej, tyst. In med det, kom in. Jag lägger till. Nej, så lägger till. Alltså, någon jävla måtta får jag ha. Nej, ta av med hatten. Ja. Så här. Ja. Först är det tv-rutan, okej? Okay? Den är helig, Samuel. Ja, jag vet. Den är helig, ja. Du kastar en snö, det är blött på hela bordet, okej? Okay? Ja. TV-rutan är inte min idé. Nej, det är blött på hela bordet. Ja. Alla mina förluster, de är med vinsterna, så här. Ja. Så jag måste kolla igenom och hitta. Jag tar 50 lotter. Nej. Glöm inte, du blev kukad också. Ja, och jag har varit kukad. Jag har ett settlement. Nej, vadå? Fem lotter. Jag tar 50, jag skiter i. Nej. Du har dummat dig som fan. Det är kul på ett sätt. Och det är så här, absolut. Kasper, han har fått sitt skit nu liksom. Jag känner att du måste sitta ett nytt offer. Jag är helt fine med det du håller på med. Trolleri och du vet, kukningar och snöboll. Jag tycker det är skitkul. Men Kasper, han har fått tre grejer på sig nu. Jag siktar mot Anton. Aha, okej. Okay. Ja. Han råkar vara i skottlinjen liksom. Jag fattar. Oskyldigt offer. Jag tycker så här. Nu hittar du ett nytt offer. Jag rekommenderar Adam eller Anton. Okay. För det är de två som kommer bli mest triggade liksom. Gör vad du vill. Ja, gör vad du vill. Okay? De är ju farligast. Ja, Adam är den som bitas. Nej, men det är bra. Tack. Bra utvecklingssamtal. Ja, absolut. Tack så mycket. Nej, men vi förstår inte vad Fredrik håller på med helt ärligt. Det är ett seriöst gäng som skrapar för glatta livet och har knappt någon känsla kvar i handlederna och så. Vi har ju snackat om det här i tre års tid att det är tv-rutan och det är klövern. Och förstår att det är kul för honom första gången att vara här och han är ju från Borås liksom, men... Så kommer han hit och bara pissa ner oss, prank oss med tv-rutan. Kom in. Nej men skitkul att ha Merch Sweden här liksom. Jag förstår inte vad han håller på med. Kom in, kasta snö. Kör hela havet stormar med mina lotter. De är hur blöta som helst. Vad fan ska jag säga när jag kommer till 7-Eleven-nissen där liksom och ska lämna in dem? Blöta lotter. Han kommer inte att fuskat eller något. Jag förstår inte, han kan ju ta portalen tillbaka till Borås. Det känns som att han kissar ner mig liksom. Här står jag med min skedjävel och krigar. Jag kommer gå tillbaka nu. Han har säkert pissat i min nockor också. Kasper baxade 49 lotter från mig. Det här betyder att de 10 jag redan ligger plus nu har ganska liten betydelse. Men kriget är om. Vi kommer hitta ett sätt att jämna ut grunden. Det är ett straff. Ja, produktionen sa ju ja till det. Jag har 4 i rad. Så en till så är det Predator Missile. Och sen så 7 Harrier. Och sen så slaktar jag resten med... ump silencer och snart nuken där. Du är hemma liksom. Jag ska sitta mot Anton också. Jag ber om ursäkt. Det blev fel. 60 av grann. Ska jag få tillbaka några låtar? Det lät som fejk när du sa det. Det var helt planerat. Tack Kasper. Jag vet inte om produktionen har sagt det, men alla vi grabbarna var ute och körde hårt som fan ute på Stureplan. Jag kan säga att det var 2 dagar sedan. Och jag är typ mer bakis idag än vad jag var igår. Så att sitter med och håller mig på magen och låter Samuel skrapa lite för dats alltså. Jag förstår inte vad det är för jävla lagkamrat jag har alltså. Han har inte gjort mycket idag alltså. Min lagkamrat nej. Jag ska bara mena vad du har gjort i. Nej. Jo. Jävlar vilket klint bord du har. Ja eller hur? Ja. Har det blivit någon sorts lagkamrat nu? Ja, men jag hoppar runt där. Jag har varit hos Joppa och Adam där lite stund. Nu är jag här och bara hjälper till lite. Sen kommer jag kliva över dit om jag är välkommen. Det går inte bra någonsin. Det gör inte det. Gå på mattetid då.
Vi skrapade precis framför Stockholm. Det gjorde du faktiskt, det var jävligt kallt och Lotta var böjd. 30, Anton. Hörde ni vem som är den nya vd:n på Svenska Spel? Det går inte, Fredde. Det är över. Jag försöker vinna några fler triss. Kom igen, grabbar. Adam 60. Vänta, nu måste jag dubbelkolla så är rätt. Ja, 66-60. 30 på Dats. Träffa dem. Två klöver. Nej. Var det jävla gott? Nej. 30. Ja, 30 kronor. 60 på Dats. Då har vi två i rad där igen. Ska vi få en attackhelikopter nu eller? Ja nu, vi fortsätter. Tre rad. Gånger två, så det är 60. 30, 90... Hur känner du att vi leder just nu? Det ger ju ett litet lugn. Det som gör mig orolig är att vi fick hjälp av Sampe. Sampe var on fire. Ja, han har fått hjälp från Adrian. Just det. Adrian hjälper också till. Så att det är lite boostad. Oh. Så att det skulle ju kunna bli en pump and dump det här. Jag känner det också. Att vårat liksom, vi åker rakt upp i taket och sen så slår vi hårt som fan när vi har slut. Grejen är, vi ligger ju före med de andra. Ja. Vi är båda inne på vår tredje bunt. Ni är väl inne i en andra bunt tredje. Eller? Men samtidigt, vi ser så jävla gulliga ut på bilden. Ja. Så att det känns på något sätt cute att vi leder. Ja. Förbröderna. Att vi förtjänar att leda. Ja, förbröderna får leda. Ja. Vi är på bilden. Ja. De där två luffarna där borta, förbröderna. Tre buntar. Vi har en äcklig jävel där borta från Borås. Och någon snubbe med blå keps liksom. Alltså, det är GBG, det är Stockholm. Och jag är här. Alltså, de har skapat tre buntar. Och vi har skapat hur många? Två. Ligger vi bakom? En lax. Kingen, den där laxen. Kingen, den där laxen. Jag skickar ner den och jag skickar upp den från sjön. Fattar du det? Det är sista proven. Adrian blir också bli helt. Adrian är egentligen hjälten. Ja. Tack mina vänner. Jag sa det till Kenyn också. Vad gör du? Nej men lugna ner er. Lugna ner er. Jävla. Ingen bråk. Kan vi vara kompisar? Jag kände inte av att jag la ner en pov i kallingen. Nu känner jag. Åh, det är i röven för fan. Det är arslet. Ditt lilla Var det en pilla? Nej. Tre lotter om du snusar. Fem lotter om du snusar. Aldrig i mitt liv. Ni ska minst ge mig 200. Alltså. Ditt val. Alltså det står liksom gånger 10 här. Fattar du bara få en mille gånger 10. Det hade varit nice liksom. Men nej. 30 till Dats. Första vinsten på jävligt länge. Någonting som är intressant med betting dock, det är att du förlorar inte om du inte slutar. Fattar du vad jag menar? Lyssna inte på det här! Lyssna det är bara en förlust. Om man ger upp liksom. Statistiken säger sig självt. 97% av alla som bettar slutar precis innan den stora vinsten. Kom ihåg det där hemma. Lyssna inte på Fredde. Lyssna inte på honom, för då kommer ni bli torska som Fredde. Vart är slaktsladderpizza? Åh jävlar, vart fan är min lur? Mindre än 5 minuter. Tack för påminnelsen. Vi har skrapat nästan hälften. Och vi är på 16 410 kronor. Jag fick det till 15 buntar. Vänta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 15, 16. Ja, men vi har kört typ hälften, ganska exakt. Och vi har kommit till 16 000 någonting. Så om vi fortsätter den här takten så kommer vi landa på strax över 30 000. Vilket oddsen också säger att vi borde komma till. Vi har hoppat uppe. Det kostade 100 000 kronor. Så att få vinster för 30 000, det är absolut inget W. Det är ett stort L. Inget annat. Jag tror du försäljningen ökar eller minskar efter den här videon? Hoppas det minskar. Jag hoppas ju att det minskar. Alltså... Nej, jag kommer inte sluta köpa triss förrän jag är till alltså... Det kommer öka. Det kommer öka. Har vi en tejp bit här. Där är vi tyst där. Kör vi en sån där rackare. Nu får du sitta här och... Chilla lite där. Du har spelpaus. Fattar du det? Så. Jag behöver ändå paus. Jag behöver ändå paus. Sitter en man här då, med blå keps och är jävligt kaxig. Theo, du tror att du är bra på pingis, vi kör. Många lotter, jag är lätt på. 10 lotter, vi kör. 25 lotter. Okej, först en till. Först lite 10. Skocka hand på det.
jag är inte där bordet. 25 fucking stycken och du sitter fucking till och vinner här. Ingen, jag är proffs på pengar. Jag var i Kina 2016 och vann kuppen. Ja, du, jag börjar nästan tveka på om du är bra på pengar. Mannen, du ska se mig alltså, i Farsta, alltså, när jag gick i skolan där. Jag och Dennis, alltså fy fan, det var pingis bara. Ja, jag litar på dig King. Jag hoppas att du kammar hem några lotter alltså, för det behöver vi. Vinner du tillbaka de där 25 nu? Mm. Det betyder att vi ligger plus minus noll från snowballsincidenten. Just det. Så du behöver vinna den här. Det här är avgörande nästan. Jag tar det enkelt. Nej, men jag litar på dig. Jag tror att du är bättre än Grieve. The Dragon. Ja, 11 kör vi. Kasper, kan du spela på riktigt? Vad är för jävla fråga egentligen? Snubben alltså. Listring, listring. Jag vill att alla samlas vid pingisbordet. Alla. Alla. Det är en duell mellan Theo och Kasper. Ni kommer köra om försten till fem. Om jag hörde rätt så... Nej. Försten till fem. Det är ett snabbt minigame. Och ni kör om 25 lotter om jag hörde rätt. Ja. All right. Då vill jag att ni... Ni kommer köra en runda nu om vem som börjar. Fan. Kasper vann. Okej. Först en till fem på min signal, Kinge. På min signal. Bra. Ta första draken nu. Åh, jävlar. Nej. 1-0 Kasper. Ett fel som ruta. Ett lika. Nej, nummer 10 för dig! 2-1 till Kasper! Nej, jag har lagt stora pengar på det! 2 lika! Det står 2-2. Jag sa fel, 3-1 till Kasper! 4-1 till Kasper! Vad sa jag det? Du vinner inte mot mig. Han har så stor mun. Ah, no. Okay. 5-1 till Kasper! Jag hittade liksom en statistisk möjlighet här och kunna på plus minus noll. Så ja, fem. Jag har säkrat upp här lite grann nu. Så besvikelse. Sorry. Det gick miste om en bra möjlighet här. En jävligt bra möjlighet. Det kändes som att alla mot mig där en jävla sekund liksom. Det var så. Jag ser det, jag kan möta vem som helst här på pingis. Ja. Inga problem. Nästa är Kasper Adem också. Inga problem. Ja, det är många lotter vill du gamla om. Jag lägger 20 lotter. 20 lotter för pingis. Alltså grejen att vi, ja Anton, alltså nu får vi vakna till för att vi kommer få 20 till lotter. Nej, vi kommer börja smattra igen här. Kasper vet inte vad som kommer. Han kommer börja böla efter reklam om honom. Okej, jag har en sak att tillägga. Om Kasper vinner mot Adem, då utmanar jag Kasper på 50 lotter. Oh! Om inte Kasper tar den betten då är han en fegis. Jag vinner mot alla här på pingis. Jag vinner så du vill köra 50 lotter? Jag ska slakta han. Kasper, och sen Kasper, kommer jag slakta dig. Kasper, den enda pingisen du är proffs på, det är den i fickan. Mat, aka kalorier är på G. Jag vet Joppe, så fort du kommer fira dem, då kommer du bara... Du kommer snabb som fan. Timern, hur länge vi har varit igång här med hela kalaset. Vi har kört i 2 timmar, 5 minuter och 50 sekunder. Så jag måste ändå säga att det har gått snabbare än förväntat. Vi har ju gjort hälften, cirkus. Och fortsätter vi den här takten så är vi klara på 4 timmar. Och det vill jag ändå säga är bra. Jag och Joppe, farbröderna här, kan bara sitta och ta det lugnt. Medan kolla på de andra hårt arbetande män. Jag har gjort tre lotter, bunta snart. Ja, du har gjort det snart. Kallar du det här snart? Det här? Ja. Upp i vårt tempo, Kinge. Vi tar ju längst tid på oss, men det är också för att vi har haft mest lotter. Alltså den här vinsthögen, den är inte så jävla stor. Vi behöver mat, vi behöver kalorier, vi behöver pizza. Vi behöver deget här nu. Vi behöver jävligt deget. All right, grabbar. Det har blivit dags för en pingisturnering igen. Adam, du bettar 20 lotter. Kasper, du bettar 20 lotter. Vinnaren behåller allt. Först en till fem. Kasper, du vann förra gången. Därför kommer du inte få börja. Så Adam, du kommer få börja. På min signal startar du, okej? Okay? 1-0 av dem! Bra där! Oh! 2! Nej då, gick den över? Ja! Okej, 1-1. Åh jävlar. Kom då! Två lika! Kom igen nu! Ja då! 3-2! 3-2 av dem. Kom igen, ingen jävla fickpingis. Kör nu för helvete. Tre lika. Måste du skrika så mycket? Ja. 4-3 till Kasper.
matchboll. Nej! 5-3, Kasper! Fan! Fan! Det är ändå mästaren. Kan du langa över en buntan? Det behöver lite nya lotter. Bäst på pingis, vad ska jag säga? Adam, tack så mycket. Kasper, tack så mycket. Ser du, det är ändå mästaren. Finns ingen här som är bättre än mig på pingis. Hejsan, Samuel här. Jag la en beställning hos er för 1,5 timme sedan. Tänkte bara kolla om den är på G. Vet du, den leverans han kommer ifrån dörren. Han ringer många gånger till dig. Han blir inte så svara. Han har inte ringt, ingen har ringt mig. Nej, just det, men du har ringt mig. Du kan kolla på din mobilen. Vi har försökt många gånger ringa till dig. Det är omöjligt, jag ser det. Är ingen som har ringt mig. Men är han i närheten, tror du? Nej, bror, men det går inte som man bara får en beställning, en leverans, bara 2 timmar utanför en dörren som väntar på dig. Din maten det här i affären just nu, exakt just nu, den leverans kommer från stan tillbaka. Jaha. Du kan komma hem där. Din maten blir färdig. Kan du komma? Nej, jag tror inte det. Alltså, vad fan. Det står... Jag vet inte vem som har varit inne. Det är någon som har skrivit in ett annat telefonnummer på min Foodora än vad jag egentligen har. Så han har ju stått här nere och knackat i över en timme, säger han, med maten. Och här sitter jag och fly förbannad under vad maten är. Men han har hunnit stå här och knacka en timme tydligen. Och tillbaka med maten till restaurangen. Life is crazy. Pizzagrabben har stått där och knackat över en timme. Men det var fel telefonnummer inlagt på min Foodora. Så jag ringer restaurangen och bara, vad fan, vad var det maten liksom? Skitförbannad. Och han bara, han har stått över en timme och väntat på dig där nere. Vad gör du? Maten har hunnit komma tillbaka till min restaurang. Jag bara, men det är helt omöjligt liksom. Nej, så jag swishade stackars Foodora-killen. Priv till han. 200 kronor extra nu. För att han ska åka tillbaka igen, hämta maten och komma ut med den. Jag vet inte hur bra maten kommer vara. Men alltså det är... Vi har mikro. Och det är liksom... Om jag ska lägga en ny beställning. Alltså den här beställningen var på 1-1 liksom. Oh! Så om jag ska lägga en ny då blir det så här 2-2 för pizza liksom. Det är hur fan kan ni... 13 minuter kvar och köra. Vänta, ni har kommit ikapp. Jag kan säga så här, man är ju gamble-experten. Så man har ju bara baxat lotter. Så då får man ju större chans. Det är ju så när man är speltorsk. Ja, just det. Maten är här. Nu jävlar. Vi är hungriga. Nu kommer vi köra lite en calorie challenge också. Du vet inte grabbarna om det kommer vara en tävling här. Får vi se vem som är egentligen mest djurig av allihopa. Hej, jag är jätteledsen. Jag... Sparar var... mig, då får man bli lite kallt, Matte. Ja, är det kallt? Lite, inte. Nej, men det är nog lugnt. Tack så mycket. Tack, hej. Här har vi lite grejer då. En familjepizza, så har vi 7 vanliga pizzor. Och lite såser ser det ut att vara. Den här pizzan har ju varit runt halva Stockholm nu 3 gånger om. Så vi får se om det fortfarande är varmt. Jag tror grabbarna kommer klaga, men det skiter jag i. Grabbar, ni kan komma hit! Pizzakalas. Helt ärligt, jag vill bara att det här ska bli över snart. Nej, jag skojar! Jag vill vinna pengarna. Hörrni, välkomna hit. Aja baja det där, aj! Så här lägger till. Jag vill ha en person från respektive lag. Joppe, Kasper, Theo eller Theo. Ni får välja en varsin pizza av de här. Den som käkar upp den snabbast vinner 50 lotter av båda lagen. Så 100 lotter, tutti tutti. På min signal, då börjar ni. Och ni vet att det är mycket på spel. Det är 100 lotter, grabbar. Är ni redo? Ja. Är ni hungriga? Du käkar en barnis. Det är tråkigt för dig. Okej, grabbar. 3, 2, 1. Kör! Åh, jävlar! Okej. Gå igen, peppa lite. Joppe! Du vet tekniken bra. Kasper, I'm struggling for fan, bro. Du har det här. Vill att jag öppnar det här åt dig? Nej. Du behöver lite bättre än okej, så ni förlorar den. Tio är halva inne, bro. Alltså, bro, du slaktar dem. Kolla, Kasper, han strugglar. Det ser som han håller på att kvävas där borta. Kasper, det är mest patetiska. Kom igen, Kasper! Kom igen! Kom igen då! Kom igen, Joppe. Kanterna också, glöm inte det, grabbar. Du har det här. Det är lika mellan dig och Theo. Kom igen, Joppe! Kom igen, levla upp lite nu. Stå mellan Theo och Joppe. Kom igen, Joppe! Theo, kör. Theo, gör inte onödigt, kör. Även om det är lite ont. Ja, bra, bror. Theo, jävligt mycket tugg mot stånd. Man ser ådran i hans panna. Han strugglar, bror. Samma sak med Kasper. Jag undrar vad han håller på med. Jävlar! Kom igen, Joppe! Kom igen, Joppe! Kolla inte på honom. Kör ditt race. Han är lite kvar också. Nu håller du det här tempot vinner nu. Använd vätska. Kasper, fokusera! Nej. Oh my god! Tugga och svälj, det är du bra på. Kom igen. Kom igen. Tio. Håll igen 10 sekunder, svälj skiten, sen är jag över. Oh my god! 3 minuter och 10 sekunder!
Nej, jag måste göra det. Han gjorde det på 3 minuter och 10 sekunder. Jag är imponerad. Jag trodde inte det där. Ja, jag skulle säga att min styrka blev min svaghet. Jag kände ingen svart när jag käkade. Ingen svart. Han gjorde jävligt bra jobb, men jag hade vunnit om det inte var så att jag tyckte att det var så jävla gott att jag vägrade paja pizzan med vätska. Jag tror jag skulle vinna. Jag bara, det ligger bra till. Så kolla till vänster, så ser jag 10 med den här biten. Jag bara, what the? Kasper, jag behöver 50 lotter från dig. Där är 2. Är det 50 där? Ja, faktiskt. Det är 50. Det är 50. Det är kontrollräknat. Adam och Joppe, jag behöver 50 lotter. Det gör ont. Här har vi 100 Triss. Där har vi det. Ja, tack. Och där har vi det. Tackar. Där ja, så där. 90-60-90-60-60. Det är 60! Ja, det var 3 gånger Adam. Adrian. Ja. 60 till Adam. 60 till Eddie. 30. Nu har vi skrapat många, många timmar. Vi har kommit fram till att Kasper och Anton har 9460 kronor. Theo och Fredrik 10710. Adam och Joppe 9830. Jag räknar inte på miniräknar precis. Sjukt nog vart det här prick 30 000. Ni alla har 100 lotter kvar var. Så alltså 600 lotter finns kvar. Och enligt odds så har ju vi har vunnit det vi ska vinna redan nu. Alltså vi har vunnit på vad blir det? Vad tredje lott va? Det är faktiskt dags för en sista tävling. Jag behöver en kandidat ifrån varje lag. Anton? Ja. Du ska vara med. Fredrik? Du ska vara med. Adam? Du ska vara med. Så ska ni alla få följa med mig ner faktiskt. Häng med. Välkomna in i gymmet. Det är bänktävling. Wow! Okay. Det är bänktävling. Fredriksmin! För det här är ingenting med vem som bänkar mest att göra. Det här har med flest reps att göra. Det kommer vara 60% av sitt max. Flest repetitioner. Adam, vad maxar du? 150. 150. Anton, vad maxar du? Jag ska prova idag. Ja, okej, 100. Jag vet att du tar fler än ett rep på 100. Nej, jag gör inte det. Jag okej, men vi säger det. Så mycket skadad och jag. Nej, men okej, men jag köper ändå den. Han är skadad, han leder och han var... Okej, 100. Theo har valt att ta den här. Jag lovar att du... Hej, jag snackade i Discord. Jag har gjort för mycket armhävningar. Jag har ont i min högra... Nej. Oh my god! Det är sant, det är sant. Adam, du ska köra 90 kilo. För det är 60% av ditt max. Anton, du ska köra 60 kilo. Theo... Du får köra 50. 50 kg. Följ med här. Jag tänker så här. Vi är inte på samma lag dock. Men Adam är ju starkast. Så vi måste teama upp oss. Få honom att skratta eller någonting när han bänkar. Det är vår strategi. Det är vår strategi. Om Adam förlorar, spelar ingen roll vilket av ditt mitt lag som vinner. Så jävlar vi ut det. Okej. Han kommer. Hörru, det killarna kör om, det är 50 lotter. Totalt. Så det är 25 lotter av vardera lag. Det är ändå bra när vi är inför slutspurten, det är ganska jämnt här då. Adam, känner du redo? Jag känner mig redo. Ja, då kör vi. Flest repetitioner på 60% av sitt max vinner. 3, 2, 1. Kom igen, bra! Nu kör vi! 1, 2, 3, 2, 2. Räknade de? Ja, 20. 20 reps till Adam. Nu kliver vi vidare till Theo. Redo? Ja. Kör! Lilla vän. Jag tänkte Håkan komma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12. Det ser lite jobbigt ut. 13. Nej, jag klarar det. 14. 15. 5 till. Nej. 16. 20. 17. 18. 20. En till. 21. Kom igen. Nej, du klarar det. 21 reps och han tar ledningen. Det blir dags för Anton, den sista kandidaten. Det räcker för honom att han gör 22 reps. Då har han vunnit. Jag körde bänk. Alltså. Du körde bänk. Du körde bänk. Var kör du? Fick pingis. Du kör för fick pingis. Ja.
All right. En, två, tre, sju, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton, sjutton, arton, nitton, tjugo, tjugoen, tjugotvå, tjugotre, 24. Okej, okej, okej. Det är bara att gratulera. Det är bara att gratulera. Grattis till 50 lotter. Nej men det gick ju som planerat. Vår plan fungerar. Vi kikade av dem och vi vann. Så nu blir det plus minus noll här. Plus minus noll här. Men det var gratulerat till vinsten. Tack så mycket, tack så mycket. Mycket bra. Då behöver jag 25 lotter av er och 25 lotter av er. Vi gjorde en deal eftersom att vi visste att Adam är ju den starkaste i rummet. Så jag och Fredrik gjorde ändå en deal som ni fick se. Och vår plan var att psyka Adam, och det lyckades vi med. För att våra andra då kompanjoner skulle vinna. Okej, okay. Så det är 25 lotter av er bara? Alltså fan vad jag blev lack. Det är det enda jag har i min personlighet. Det är att jag är stark. Hörrni, nu är det slutspurten. Nu tågar vi på. Det är inte över än. Vi ska ha TV-triss. Eller en miljon. Klaver. Vad fan som helst. Allt över 1000 spänn, då är det skrik, gorm och hype. Hype in the chat. Vi kommer stänga av tvn här nu helt. För varje vinst ni får nu från den här högen, då lägger ni det i en enskild hög. Sen kommer vi plussa på allting och sen kommer vi rulla en vinnare liksom i slutet. Eller ja, det blir mer spännande helt enkelt. Så vi stänger av tvn. Alright, det har blivit dags mot, eller blivit dags, vi är mot slutet här nu. Så alla här har 10 lotter kvar endast. Vi vet inte vem som leder, ni har ingen aning. Adrian, är vi redo att reveala vilket lag som leder? Det här är ändå spännande nu. Okej, okay. All right. 2, 1, så, Theodor och Fredrik, 12 810 på första plats. En andra plats ligger på Kasper och Anton på 11 290. Sen har vi då Adam och Joppe på 11 180. Och ni ledde ju ganska stort där i början. Jag tycker att det är lite sus. Att så fort det inte redovisas, alltså i öppen bokföring, resultatet, så bamsar de upp. Åh, nej. Typ hur mycket hade de innan? De låg sist. Vi ledde. Ja, nu har de bamsat. Nu har ni 10 lotter var kvar per person. Och that's it. Så nu är det the final shit. Adrian, hur mycket är vi uppe på Totti eller Totti än så länge? Totalt just nu är vi på 35 220 kronor. Frågar du mig så är det, låter sjukt att säga, men det är ganska okej ändå. Nu vill inte jag framstå som att Triss är bra, för vi vill ha 100 000 kronor på det här. Vi är på 35 000, det är skitdåligt. Men det är ändå någonting. Ja, förresten, Joppe, här är de 44 vinsterna vi gjorde på våra 200 Triss. 2100 spänn vann vi. Det är 10 som räknar till dem här. Signar ut på de här 10 jävla lotterna. En jävla vinst på de här 10 lotterna, det här tycker jag är jävligt. Alltså om det är liksom tight mellan oss och laget där borta, så vill jag flagga för att det finns en lott här som inte jag vet vilket det är, som inte är räknad. Var är det? Jag vet inte om det är 30, 60 eller 90 liksom. Nej, ja, men det får vi ju se då helt ja, enkelt. Exakt. Just say. Ja, ingenting ännu alltså. 30 vinst. 60 spänn. 60 spänn. De två fick exakt lika mycket. Ett och två där någonstans. Medan de i mitten fick det dubbla, över 2000. Va? Vänta! Kolla på det där leendet! Okej, lyssna lite här nu. Vad var den största vinst på en och samma lott? Under den här lilla... 90 jättemånga och 60 jättemånga. Ja, det är jävligt sus. Vänta. Det var nästan Theo som tog alla vinster. Alltså så här, jag tog hade en liten hand. Okay. Theo hade legit typ 30 av 100 vinster. Hur mycket som helst. Är det vinster? Det är de gamla. Det där är de från de två. Mamma, du snackar med fifflare. Man kollar det. Nej, jag orkar inte. Kolla det där ledet. Nej, han skriker det där ledet. Det där skriker fifflare. Jag säger så här. Jag kommer ringa Skatteverket. Det vi har lärt oss idag är ju att, alltså, Triss don't mess around. Allt är ju så jävla på siffran liksom. Så här, alla ligger typ exakt likadant under hela tiden. Alla liksom har så här, haft samma ökning. Och sen från ingenstans, när liksom, när vi inte redovisar, så bouncear de upp en lök.
Ja. Vi, det ni glömmer, det är att vi vann typ 100 trisslotter när Theo vann den här pizzagrejen. Mm-hmm. Så enligt statistiken borde vi ligga 1000 minst. Ser du, han säger vi borde ligga 1000 minst. Det beror det inte på siffror. Har vi aldrig tagit här bredvid? Det är klart, det är statistiskt. 10. Nu är det så att jag trollade fram 30 lotter till här. Så nu kan vi... 5 lotter till dig. Det är 5 lotter till dig. 5 lotter till dig. 5 lotter till dig. Och det är 5 lotter till dig. Och jag har 3 lotter till mig. Och jag är på det förlorande laget. Så där kommer mina räknas med. Vilket är Adam och Joppe. Nu ska vi se det här, jag hoppas på. Adam, räkna inte en gång, inte två gånger, utan tre gånger. Ja, mannen, ja, ja. Det här är nog sjukt. Den som har kommit på. Adrian. Ja, Adrian. Nej, jag läste fel. Jag trodde mannen. Alltså, nej. Staten. Ogillar staten. Det är som Joppe säger, så fort vi inte är redo att visa, då kliver de fram. Då kliver företagen fram och pillar lite. Ja, en lott till att skrapa. Den absolut sista lotten för idag. Det är en 30 kronare. Så det är 100 020 kronor. Det är ju då, vi kontrollerar vinsten för jag är dum i huvudet. Tyvärr ingen vinst denna gång. Vi kan ju se då att vi har ett vinnande lag och det är då Theodor och Fredrik på 12 930 kronor. En applåd. Det här betyder då att jag och Theo kommer få dela på 36 000 kronor Theo. Vad fan ska vi göra med de här pengarna? Vad fan ska vi göra? Det här är life changing money, eller hur? Det här är life changing money, LCM. Aha. LCM. Ja, LCM. Vad ska du med pengarna? Jag personligen ger ju inte. Det blir trist för pengarna. Jag löser in. Jag jagar den där tv-rutan alltså. Ja. Nej men tv-tid, det vill man ha. Ja, det är värt mer än pengar. Ja. Så jag vet inte vad du ska göra med din. Jag håller med 100%. Du ska också köpa trist för pengarna. Vad är tacktalet? Mm. Nej men det här var tacktalet. Alltså, vad var din edge då? Okej. Okay. Min edge var så här. Statistiskt sett så går det inte att påverka för att alla har samma chans eftersom alla har lika mycket. Så det jag sa i början till kameran var att vårt team skulle fokusera på tävlingarna runt omkring. Det vill säga, vi skulle försöka vinna så mycket lotter som möjligt medan ni är distraherade på att skrapa tills fingrarna blöder liksom. Och om man bara kollar på resultatet så är vi väldigt nöjda. För att genom alla tävlingar så är det vi som har gått ut med edgen. Vi gick ut med den liksom statistiska edgen genom att ha flest lotter, det vill säga flest chanser att vinna liksom. Så vi är väldigt nöjda. De här 36 000 kommer gå till mer trisslotter så att säga. Vi ger inte upp. Så du tänker att du ska sponsra staten med ännu mer pengar helt enkelt? Jag ska råna staten. Du ska råna staten. Och du ska råna tv-rutan. Alltså triss är inte en scam. Det är det. Jag har lagt ner 0 kronor på det här och jag tjänar 36 000. 36 000 plus tack staten! Ja! Det är bra, det är bra, det är bra, det är bra, det är bra. All right Europa, det här var finalen av alla trissvideos någonsin. Jag har gjort 4 cyklar nu tror jag. Jag har lagt typ 200 000 kronor på triss senaste 4 åren, vilket är brutalt och det är brutalt för mycket pengar. Och bara den här videon, 100 000 kronor. Så det här bevisar hur dåligt och scam triss är. Alltså ärligt talat, att du ska behöva lägga nästan 1 000 000 kronor på att kanske få en vinst på över 10 000 kronor, på 10 000 kronor eller mer, det är för sjukt. Absolut, du kan gå och köpa en trisslott och vinna det, men alltså enligt stats, odds, så behöver du i snitt skrapa ungefär 36 000 lotter någonting. Det är helt jävla sinnessjukt. Men vi gillar gambling, vi torskar, vi tycker det är kul. Jag hoppas ni har gillat att kolla på det här. Glöm inte att tumma upp det här klippet. Jag vet inte om vi någonsin kommer om det här. Vi sa ju 100 likes i början av videon, men videon kommer inte få det. Men man kan alltid ha något lite hopp där inne i kistan så att säga. Glöm inte att subscriba på kanalen om ni är nya. Så hörs vi och ses i nästa klipp. Ha det bra allesammans. Hej på er. Allt det här är bara förluster. Ja, det här är vinsterna. Oh!